Leicester hade någon större kontroll över bollen. Ja, det är en snygg skarvning av Daniel Hoff till Andreas Andersson. Ska vi se om inlägget kommer mot Christian Nordin, och så får då Hoff chansen! Och gör 1-0 för AIK! Det är snyggt spel av AIK hela vägen här. Det är från uppspelet, bollen ut till Andreas på kanten och så inlägget där och överhoppningen in i mitten där är ju det som är det riktigt fina här. Så Daniel Hopp har bara öppet mål, höll jag på att säga, men inte riktigt. Men... vi ser det igen här, det är ju ett härligt anfall av Andreas Anderssons boll och så skarvas den snyggt fram till Daniel Hopp som inte gör något misstag där. Christian Odin som väljer att inte gå på den bollen. Han känner att Daniel finns där bakom honom och gör det helt rätt. Vackert mål. Daniel Hopp gör alltså sitt sjunde mål för säsongen. Och i hand.